Vilken ur? Det var ingenting. Nej, alltså. I princip har vi ingen reparationskostnad på det här. I vanliga fall så brukar det vara helt intryckt. Ja, du får se det alltså en intryckning i plåten här också efter pendeln om man säger så. Varför vi gör sådana här prov, det är helt enkelt för att jag menar, man kan dimensionera exakt för de här lagkraven, va. Men sen vet du inte hur din kaross eller system fungerar när du överlastar det hela. Det är därför vi vill överlasta våra grejer, för att vi måste ha kontrollerbar deformation när det viker sig, va. Det får aldrig bli att någon bara totalhavererar. Det får aldrig inträffa oavsett hastighet egentligen. Jag var faktiskt flygplansingenjörer som utvecklade den första bilen. Och därifrån så kommer också väldigt mycket av vårt säkerhetstänkande. Det första de tänkte på det var ju att konstruera en bil som var så säker som möjligt för föraren och för i normalt fall för deras del piloten. Väggrepp då, eller väghållning, det är ju då att du har en stor marginal innan du tappar grepp. Den förvarningen kan man då få genom att man känner att nu börjar bakvagnen gå ut lite grann. Man upplever det så att nu börjar jag närma mig sladd här. Om man får den förvarningen, det kan man aldrig få i form av någon informator som talar om det för dig. Det går alldeles för långsamt, utan det måste sitta i signalerna som du får från bilen. Alltså via stolen och via ratten och sådär. Vi har då lärt känna den verkliga miljön, det vill säga vi har åkt med första ambulansen ut till verkliga trafikolyckor för att då kunna göra våra bilar mycket säkrare i framtiden. Och när det gäller barnsäkerheten så är det väldigt speciellt inom vår konstruktionsgrupp. Vi är fäder till 18 barn. 18 barn som alla är i den åldern och alltså en målgrupp för de här barnsäkerhetsstolarna. All provning vad gäller användandet har skett med våra egna barn. Unik komponent i bilen, det är det här som vi kallar Saab Safe Seat. Där vi har en färbalk som innehåller bälten, trepunktsbälten för alla tre i baksätet. Vi har dessutom där integrerat barnsäten. Men balken som sådan, det var ju viktigt att den skulle kunna fungera, att den skulle kunna ta de krafter som blir under en krock, och det är oerhörda krafter. Tack vare då att vi har den förmånen att utveckla i Sverige med den stora artrikedom på variationer, plus att vi ganska lätt kan ta oss ner till Tyskland och köra fort om det så behövs, så kan vi få med alla de krav egentligen som man behöver ställa på en modern bil. Både i Sverige men också utomlands. Klimatvindtunnel här, och här kan vi simulera minus 35 grader upp till 45 grader. Vi kan samtidigt simulera solen i Arizona, och vi kan köra bilen i hastigheter upp till 200 km i timmen genom att luft kommer ut genom det hålet här. Ja, till exempel då så har vi ju infört då luftutsläpp här till baksätet, ett ventilationsutsläpp. Vi har tillfört sidorutor i frostar här bak för att avvimma den bakre rutan som oftast missas på bilarna idag. Sen har vi infört en ACC-panel för att reglera automatiskt hela temperaturen i bilen. Så här behöver man inte göra någonting, utan när man sätter på bilen så går den automatiskt in i auto oberoende vilken yttre förhållande som finns. Det är de tre stora nyheterna här. Vi gjorde det vid en tidpunkt då tiden var mogen, va? Och det gjorde vi när det gäller turbon, vi gjorde det när det gäller 16-ventilsmotorn. Vi gör ju bara 16-ventilsmotorer idag.
Och när vi lanserade den första gången så var det ju många stortillverkare av bilar som sa att det går väl an för er att hålla på och leka med det där. Men nu sitter de där allihop och har den tekniken. Men det kommer ett antal år efteråt och det är alltså lite speciellt för Saab att våga ta till ny teknik tidigare än andra. Praktiskt taget varenda detalj på motorn har fått konstrueras om. Vi har satsat på prestanda, vi har satsat på att motorn ska kunna tåla turboladdning exempelvis. Det har vi gjort från början, det har varit vår prioritering. Detta är den bästa motorn vi någonsin har gjort. Tanken är ju egentligen att vi ska få renare luft in hos alla. Vad vi har gjort det är ju att vi har utnyttjat katalysatorn bättre kan vi säga. Vi har flyttat katalysatorn närmare motorn. Vidare så har vi då våra fina styrsystem som vi kallar för Trionic. Och det systemet det tar hand om de andra sakerna. Det vill säga när man rör gaspedalen väldigt hastigt så kan man ha en väldigt precis bränsletillförsel. Alltså att landningen stämmer för katalysatorn så den är effektiv. Det finns idag ingen bil här i Europa som har så låga avgasutsläpp. Istället för att tillföra störningar i interiören så har vi ju gått väldigt långt när det gäller att ta bort saker som till exempel black panel-funktionen. Det absolut viktigaste instrumentet är ju faktiskt vindrutan. Det är det som man måste ha uppmärksamheten. Som vi har löst det här då så har vi en knapp som heter black panel. När man då trycker på den knappen så slocknar varvräknaren plus då alla displayer i bilen. Så att idén med black panel är att ta bort onödig information och bara visa det som är mest nödvändigt för föraren. Att ligga steget före. Att försöka tänja på de gränser som finns. I huvud taget hela processen tillsammans med alla kollegor att ta fram den här, det ger för mig den stora tillfredsställelsen. Det målet vi hade så är jag mycket nöjd.